Jag kommer gå långt ifrån alla andra. Jag slipper bli bort. Nej. Det är klart att någon jävel åker in i mig. Hej och välkomna ska ni vara. Spelar det roll vilken boll? Det är våran boll. Är det en blå på något sätt? Nej, nej. Båda bollarna rätt ner i deras håll. Okej. Uh-oh. Uh-oh! Skydda målet! Skydda målet! Nej, så kommer han och gör självmål! Och bra där! Ska man hoppa på den eller? Jajamän, exakt! Nej. Jag drar, nej, inte skjuta boxen, bra! Ta den! Du kan göra mål! Nej, han höll fast i dig! Jag gör mål! Ja! Bra där! Kör nu! Bra där! Nice! Snyggt! Två raka mål! Vi fick... det kommer amerikansk fotboll också! Kan man skjuta dem också? Ja, men på samma sätt. Nej! De mål, fan! Shit, vad snyggt mål dock de gjorde. De lobbade in den, kör, som de har aldrig gjort. Amerikansk fotboll är nästan i mål! Ja, nej! Nej! Va? Det var det sjukaste! Vilken save! Vilken sjuk save de gjorde! My god, du driver med mig! Ner med den nu då. Så ja! Nej! En till, fram med den bollen nu. Snyggt där! 46 sekunder, vi leder 2 då. Är jag målvakt för? Nej, så hoppar du rätt in i mig, Kevin! Var det jag som hoppade in i dig? Ja. Nej. Jo, det är sant. Jo, det är sant. Det spelar ingen roll för vi leder med 4-1 och det är 30 sekunder kvar. Nej, va? Han är fan sjuk. Han har kört Rocket League, den här killen. Såg du hans hopp eller? Det är så mycket Rocket League över detta så det är helt hemskt. Jag står här bort och täcker lite. Ja, de vinner aldrig komma in där nu. Det är bara deffa nu. Deffa nu i 18 sekunder. Ja. Deffa nu. Mål igen. Nej, den rullar bredvid. Vi står och emotar dem. Hur emotar man? De här styrkorset. Oj! Okej, final nu. Kom igen. Final med Kevster! Final med Kevster! Nu då. Det är inte många nu heller. Ja, jag ska hålla i dig. Fast nu kan vi inte få det här falmountain, eller? Jo, man kan få den. Med 6 personer? Ja. Man kan få alla finaler på när man är få. Störst sannolikhet är väl att det blir hexagonen dock. Nej! Är det tailen? Det blir tailen! Det här är den absolut värsta finalen. Det är bara en som har tail. Ja! Oh my God. Det är finalen. Tar man en RB eller? Vad sa du? RB tar man den, va? Jajamän. Jag brukar stå här uppe och bara flumma i en minut. För att det spelar ingen roll om du får den nu. Du kan inte hålla den i en halv minut nu. Jag står här uppe och motar lite. Bling! Oh, ja. Bling! Men vet du var snubben är eller? Ja, det är. Där är han. Han är. Jag har den nu. Kom här. Jaga mig då! Av alla banor så tror jag nog att jag blir minst arg när jag... Springer man snabbare? Nej, det går inte. Av alla banor så tror jag blir minst arg när jag förlorar på den här. Ja, för denna är så jävla RNG. Denna är RNG så det bara skriker om. Är det det jag jagar? Nej, det är någon annan. Det är någon annan ninja. 30 sekunder kvar. Täcker du mig eller? Täcker du så håller fast dem? Åh gud, du dodgar den. Du jukar den hårt kan jag säga. Nej, okej. Kom igen nu tar han. Kom igen nu, 10 sekunder kvar. 10 sekunder. Nej. Nej! Han får den, han vinner den. Nej! Men den är för RNG, den här var. Den är på tok för RNG. Att han hoppar upp där och fick speeden. Ja. Den är på tok för RNG, den här banan. Jag förstår inte det fortfarande varför de har med de här banorna.
Det är totalt värdelöst. Den där, ja men det som du säger, den som håller den längst hade varit mer rätt för rätt. Ja, ja, givetvis. Man ser poängen liksom. Givetvis, den som har den flest sekunder, det är den som ska få vinsten. Ja, 100%. Alltså, så man ser namnen typ på poäng. 100%. Så de har ett Pummel Party, känner du till va? Men Pummel Party är som det här, fast, men de kanske har som du säger, Epic Games sjukan. De har det, de har den här, vi är en egen studio, vi bestämmer för att våran tanke med det här gameåret är att det ska vara så här. Men du vet, det är ingen som kunde bry sig f***ing mindre om eran tanke, du vet. Vi vill inte ha det, ingen i community vill ha det, Tailtag. Sen om ni känner att ni har utvecklat spelet och känner att det är era lilla, du vet. Man får inte hänga sig fast vid sånt ändå. Nej, det är klart. Åh, vänta nu. Oh my god, vad mycket folk som ska göra om det hörlet där. Jag tar vänstra sidan, jag är precis bakom dig. Du snubblade på tanden. Åh gud, alla ska in i det här hörlet här. Och jag ramlade på en dörr. Skärp dig! Gå upp då, din lilla bönjävel! Nej men sluta, ligg på mage, du vet! Det är ingen som tycker om bönor som ligger på mage. Jag kom in. Woo! Oh, jag blir så orimligt arg på detta spelet. Jag blir totalt orimligt arg. Jag är på första matchen. Nu kör vi. Let's go. Men, andra matchen nu eller? Ja, andra matchen. Okej. Okay. Men door. Alltså, andra runda sa jag. Door death. Runda menar jag spelrundan, inte andra matchen. Andra rundan. Nu ligger jag här igen. Fan vad jag hatar de här bönorna. Jävlar om du skjutna. Jag kommer gå långt ifrån alla andra. Jag slipper bli bortskjuten. Nej, det är klart att någon jävel åker in i mig. Åh oh, jävlar. Här är Gitus! Oh. Big Gitus! Nej gud, jävlen är det ananasen dock. Oh. Snyggt där! Håkan! Ja, oj! Åh oh, jävlar du. Vilken git du drog där. Ja, det vet du. Åh, oh, bakåt volt med whippet! Nu kör vi den. 3, 2, 1, hopp! Det är okej. Okay. Bruh! Har du på vibrator på din rackare eller? Ja, oh, hur stänger jag det? I inställningar. Jag har klagat på det! Nej, alltså jag klagar inte. Jag bara hörde hur halva lägenheten gick sönder. Av själva vibrationerna från ditt... Nu klarar du den! Håkan! Yes! Ja då! Oh, gud vad nära jag höll på att ramla ut. Nej, det var inte ens nära. Jag höll på att ramla ut. Ja, du gjorde det. Jag hoppade in i någon annan och så höll på att ramla ut här. Men det är bara springa. Du, jag brukar hoppa. Jag har ramlat igenom. Kan man det? Jag har ramlat igenom, ja. I början när jag spelade detta, då var det lite halvbuggat så jag flög igenom 2 tiles. Så jag vet inte om de ändrat det nu, men... apelsin, körsbär. Apelsin, körsbär. Den här banan är också rätt tråkig, för det är så här... Ja. Den är inte RNG dock. Nej, den är ju... Nej. Köp den. Står jag på rätt då? Jag håller ihop med dig. Nej, Äpple, apelsin, den är... Äpple, vindruvor, banan, apelsin. Äpple, vindruvor, banan, apelsin. Äpple, på mig. Putt ut dem. Vindruvor, apelsin. Banan, melon, vindruvor, apelsin. Banan. Jag är ingen med dig, jag har glömt att titta. Melon, vindruvor, apelsin, äpple. Banan, melon, vindruvor, apelsin, äpple. Banan, melon, vindruvor, apelsin, äpple. Banan, här. Nej, men den här banan är utan tvekan en av de tråkigare banorna. Den är inte svår, den är hur lätt som helst liksom. Och man qualifierar alltid efter tredje rundan. Skönt att slippa den då. Ja. Jo, men grejen är att man qualifierar alltid liksom. Som oftast är det ingen som åker ut på den där, så att det blir ju liksom en extra runda. Kolla, ingen åkt ut. Det är det jag menar, de måste göra det. De borde lägga in en Big Jitus i mitten där någonstans. Det är min favorit. Ja. Big Jesus. Big Jesus. Heter det så, alltså, så här från dem eller är det namn du har kommit på? Nej, alltså updaten heter Big Jesus No Cheaters. De la ju in anti-cheat-programmet samtidigt. Det är något nytt, jag vet inte vad jag gör. Vi ska ha bollar på vår sida.
Våra bollar eller alla bollar? Alla bollar. Alla bollar. Alla bollar. Bara hoppa in med dem. Okej. Okay. Ja. Åh, nu är det Big Jesus här också. Trevligt. Han knockade mig den jävla. Han slog till mig. Aj, igen. Nej, skärp er. Skärp er bönor. In med den nu, Kevin. Ja, försök. Fan, vi har noll. Alla blå, alla, jag vet. Men återigen då, det här är team mode. Jag vet, team modes. Vi tar de här blåa nu. Alla, vi tar de här blåa. Alla blåa, en var. Så nu tar vi alla de här blå gitarr. Blåa bollar på kanalen. Åh, gud hjälp mig. Så ja, Big Jesus slog till en boll där. Ja, nice. Hur gör han? Vilken skjuts det blev på den där. Nu försöker jag att... Jag försöker att dra ut de blå bollarna nu. Och jag ska försöka så att de blåa aldrig får någon boll. För att om de får noll, då kommer de åka ut, okej? Okay? Jag står här på de blå sida. Vi står och vaktar så att det inte kommer in någon bollar här, okej? Okay? Bra. Nice, nej. Våra röda boll. Uh-oh. Det gör ingenting ifall gula har alla liksom bollar, så länge blå inte har några. Så ja. Håll alla bollar borta från blå. Där som GG! Nice, snyggt. Det här var inte kul heller. Nej, den är skittråkig. Men ja, rent generellt sett, team modes är tråkigt i Fall Guys. För att det är liksom, du vet, då måste man förlita sig på någon annan. Andra. Och en battle royale, kom igen, yo. I slutändan så är det bara en som kan vinna. Det är ju en battle royale. Ja. Så jag menar, team modes i battle royale. Jag vet inte, jag skulle säga nej. Nej, tack. Jag kommer vinna den här. Jag kommer hålla dig i slutet. Ja, det kommer du. Jag går rätt fram till dig och håller den. Det är så nära varandra. Det är så! Jag har aldrig varit med om att det är 18 pers i finalen. Nej, det är sjukt. Anledningen till att det är det är att ingen av oss åkte ut på memory i banan. Så då fick vi liksom en hel bana där helt wasted, om man säger så. Ja. Oh, gud vad mycket folk. Nej, jag är här bak. Oh my god, vad mycket folk det är på den här nu. Det här är helt insane. Jag har aldrig spelat den här banan med så här mycket folk. Det här är helt... Nej. Oh my god! Bra, jag var... Jag tror det. Jag var väldigt nära på att åka ut den där. Jag gjorde nog samma sak. Oh, ofta folk klarar sig här! Jag ramlade. Nej, va? Vad hände? Gud vad mycket folk som åkte ut. Gud vad mycket folk som åkte ut. Men vad hände? Ja, det var ingen... Man såg inte den komma. Man kunde inte göra någonting. Nej, den. Det var båda. Vänta, lever du? Jag lever. Din mother trucker alltså. Jajamän. Skämtar du? Nej. Där. Nej! Nej! Du stod på det som var bra. Uh-oh. Nej, det där var så jävla... Åh! Oh! Det där! Åh! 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 Ja! Ja! Jag har aldrig varit med om att det har varit så många kvar i finalen och att det har varit någon som har bråkat med mig så mycket, så många gånger. Det här är insane. Vet du vad, Kevster? Vet du vad? Du såg inte vad som hände med oss, var det 14? Jag såg precis vad som hände med mig, men vet du vad, Kevster? Kevster, lyssna på detta nu. Tack för att du var med och spelade idag. Gott om folk om. Vill ni se mer utav Fall Guys med Kevster, glöm då inte att lämna en fet tumme upp och lämna en kommentar. Sen får ni också kika in hans kanal. Det finns en länk i beskrivningen. Så ses vi imorgon. Ha det gött! Hej! Du skulle